Om jag skulle få skriva ett manus som garanterat skulle regisseras av den regissör jag önskar ska regissera det, då skulle jag nog önska att, ja, vad tråkigt sagt, men jag skulle nog säga Steven Spielberg skulle jag nog säga, eller Ridley Scott, någon av de två, för att båda två vågar göra världar som inte är vår värld. Danny Boyle är också en annan jag skulle våga, för att han både Danny Boyle, Ridley Scott och Steven Spielberg med flera såklart, men bara för att ta några exempel, de vågar göra stora slagna filmer och mindre filmer, alltså både och, så jag skulle inte vara begränsad av någonting när jag skulle skriva, jag hade inte behövt tänka i de banorna. Och de vågar göra filmer som så länge man håller sig innanför världen man skriver om, så vågar de göra det. Men om jag skulle göra en science fiction film där ingenting är som det är här och nu idag, så hade de vågat göra det, och hade de gjort filmer och de hade, och om jag skulle göra någonting som faktiskt utspelar sig i vår värld, så hade de också kunnat göra det. Och hur viktiga filmer, om vi tar Steven Spielberg till exempel, om jag pratar om honom, hur viktig en film är, hur viktigt ämnet är, om vi tar Schindlers list till exempel, så är den ändå berättad på ett sätt som folk faktiskt vill se.